Då är det dags att laga vildsvin igen. Ja, det är mycket vildsvin idag. Ja. Det är revbensspjäll ska vi göra. Revbensspjäll? Jajamän. Okej. Okay. Och där är lite större gris då, som jag har tagit mittenbiten på. Ja. Så det enda vi ska göra nu, vi ska sovidda den här och sen grilla den. Ja. Och det går lika bra efter att sovidda den. Mm. Kan du köra den i ugnen. Okej. Okay. Så att nu ska den få gå här i lite salt. Och så har jag min kallrökta soja som jag tänkte att den skulle få gå med. Så. Nu behöver man inte ha sån här proffsovid. Jag har ju bara en vanlig sån där enkel för 1000 lapp eller vad. Det går väl lika bra. Ja, men det går jättebra. Ja. Det är ju så med allt. Har man möjlighet, då har man. Ja. Och jag använder min sous vide varje dag. Ja. Så att, sådär. Hur många grader? 72 grader i 4 timmar. Okej. Okay. Då hade du då rökt soja och salt endast. Okej. Okay. Och så ska vi stoppa ner den här och så får vi vänta i 4 timmar. Har du gjort något speciellt med köttet innan när du styckade upp det och så vidare? Nej, jag, som vanligt. Det här har gått, legat en vecka i, hängt en vecka. Ja. Ingenting mer. Nej. Och så kommer det där nu få gå i. Och så sen har vi den här som vi kommer att ha en otrolig blandning. Rub. Mm. Det är rökt paprika, muskovad och socker. Peppar, svartpeppar och senapsfrön. Och så lök och vitlökspulver. Okay. Som vi kommer att dusta över den här när det är klart. Som en rub då? Ja, precis. Det är en dry rub. Dry rub. Det finns ingenting. Så. Jaha, då ska köttet vara klart då. Ja. Det har gått i 4 timmar. Mm. 72 grader. Jag kan inte ha av den här fan surra så här. Ja. Och där är det ju så att lägger lite grann så här bara. Och så trycker av den. Och nu ska ju den här gå då. Vi kan börja faktiskt lägga sig lite så här. Nu är ju den här rubben alldeles för mycket för den här köttbiten. Det måste man inse, men bättre för mycket än för lite. Ja. Och nu över till grillen. Och då kör vi den enbart i 10 minuter. Och efter 5 minuter så ändrar vi bara. Så det var inte många minuter de behövde. Nej, det var 10 minuter. Ja. Och det är jättebra att du kan köra det i ugnen också. Så att nu ska vi ta och skära den här. Och du ser att du har kört den på 72 grader. Det är att det här benet kröp ihop. Men de andra benen är ganska. Ja. Det ser smaskigt ut. Ja. Då ska vi ta och provsmaka. Titta på det här. Det är juicy. Yes. Den är nu lite varm. Den, eller? Mm. Vi känner alla smaker från rubben. Jävla gott. Och tänk det. Det är en galt. Mm. På 110 pannor. Ja, alltså. Hade du sagt det innan så hade jag varit klart skeptisk. Alltså. Men nej. Ta och prova det här. Det här är riktigt jävla gott. Och du ser det här. Mm. Det är sous viden som gör det. Ja. Allt för idag.